Hej och välkomna till kvartal 2 för 2024. Här står vi i Kallebäck. Det har blivit en liten tradition att stå här i de här Q2-filmerna. Vi har stått i ett hav av solceller på ett tak. Vi har även stod förra året i en park. Men var står vi nu? Ja, vi står ju som sagt i Kallebäck, men vid torgbildningen som håller på att byggas nedanför här. Här blir ju den liksom samlingspunkten för möten i Kallebäck. Det blir ju restauranger runt torget naturligtvis. Och så då den här profilbyggnaden som kommer bara växa upp i himlen. Som kommer liksom skapa en anda över hela Kallebäck. Så det är ett väldigt viktigt kvarter vi står i här nu. Men jag tänkte börja lite granna kring Wallenstam. Och då kan man ju konstatera här nu att inflationen är över. Den ligger så som Riksbanken önskat. Så att vi känner ju att räntan är på väg ner. Alla siffror i vårt bokslut pekar åt rätt håll. Ja, det känns överhuvudtaget väldigt bra. Men jag tänkte du skulle summera lite mer kring kvartalets siffror. Ja, precis som du säger så går ju alla siffrorna åt rätt håll. Och nu är vi faktiskt tillbaka. Mitt favoritnyckeltal är ju det här med överskottsgrad som visar effektiviteten i vårt bestånd. Och nu är vi tillbaka där vi faktiskt var före energikrisen som var. Vilket känns otroligt roligt. Om vi sen tittar på vårt finansnetto så ser vi där att räntorna börjar gå ner. Vi har snitträntan när vi går ur det här kvartalet på 3,17%. Att jämföra med när vi gick ur förra kvartalet och hade 3,27%. Vilket är då 10 punkter ner. Det här ser vi inte riktigt än i siffrorna. För snitträntan under perioden har varit högre. Men det kommer ju synas i framtiden. Så det känns som att nu är vi här har varit på toppen. Så om man då summerar ihop det här och tittar på vad gav det här då för driftnetto. Så vi redovisar ett driftnetto på 1,1 miljard. Vilket är 14% högre mot föregående år. Och sen när vi går ner ytterligare då till vårt förvaltningsresultat så redovisar vi 563 miljoner. Vilket är 6% bättre än föregående år. Så det är väl en kort summering av resultatet. Det är väldigt trevligt. Man kan ju känna på detta att vår Wallenstams affärsidé bär verkligen även i de tuffa tiderna som är och har varit. Och det känns ju väldigt skönt. För att precis som du säger, vi har kommit till en brytpunkt. Vi har lämnat det värsta bakom oss och nu väntar en mer spännande framtid. Och vi ser ju det, brytpunkten kommer ju i alla siffror där allting ser bättre ut igen. Så det är ju väldigt trevligt. Det som också är väldigt trevligt är att vi har startat ett miljardprojekt i Årstaberg, alltså precis i Marievik. Och det är på då drygt 400 lägenheter och det känns fantastiskt spännande att kunna göra detta i dessa tider. Så jag har en tillförsikt att vi ska starta ännu mer projekt. Jag hoppas verkligen att jag kommer få stå i något sammanhang och berätta nu startar vi ytterligare projekt. Och det ska ju bli väldigt spännande det också. Men på tal om investeringar Susanne, vad har vi investerat här nu under första halvåret? Ja, då har vi investerat 1,1 miljard lite drygt och det är ju både ny- och ombyggnation. Så förutom nybyggnation så sysslar vi också mycket med energibesparingsprojekt och så vidare och tar hand om våra befintliga hus. Nu blåser det till här lite grann. Men... Vi är på västkusten. Ja, precis. Då blåser det lite grann och regnar ibland. Och vi vill ju ändå stå ute. Ja, vi vill stå ute. Ja. Men så totalt sett då har vi investerat strax över 1 miljard och om vi tittar i våran nyproduktion så i och med de här starterna vi har nu i det kvartalet så har vi 1238 lägenheter under produktion just nu. Så får vi hoppas att vi får fylla på den. Men jag tänker på det här med bostäder och att bygga nytt. Det är mycket diskussioner nu om att det finns vakans i bostadsbestånd. Hur tänker vi kring det? Ja, vi ser ju den diskussionen, men då gäller det ju precis som allt annat läge. Och då har vi ju de byggnationer vi gör och det vi har gjort i fantastiskt bra lägen. Så vi har en enorm efterfrågan. Så bevis på det var ju att vi häromveckan la ut 23 lägenheter i våra projekt Nacka Grace som ligger mitt i Nacka centrum.
där vi la ut 23 lägenheter för det är successiv inflyttning. Och vi fick tusentals ansökningar första dagen. Så det var ju helt otroligt. Det var över 12 000 första dagen som ville bli en av de lyckliga till de här 23 lägenheterna. Så att det känns som att läge och kvalitet, då är också personer beredda att det till den kostnaden hyra de här lägenheterna. Så det känns också stabilt. Vi har ju 235 000 människor i Wallenstams bostadskö. Så man vill ju verkligen bygga så att vi får bukt på den här bostadsbristen som ändå råder. Sen när vi går över lite annat till kommersiellt så har vi i Göteborg då 94% uthyrningsgrad. Naturligtvis vill vi ha 95, men 94 det är ju en decimal ifrån, så att vi ligger där och i närheten. Så jag är jättenöjd med det. Sen kan man konstatera att beslutandetider är längre för våra kommersiella hyresgäster, så det är en viss fördröjning i alla beslut. Men det blir ju så när det är lite tuffare tider. Men Susanne, vi får också höra lite grann om finans. Ja, vi har gjort en del ny finansiering under det här första halvåret. Totalt med ungefär 900 miljoner. Och andelen bank är fortsatt 95%. Ni vet att vi vill främst vara finansierade via bank. Men vi har dock ökat vad det gäller företagscertifikatsvolymen. Sedan har vi haft lite förfall på obligationer där vi också har refinansierat eller tagit upp nya obligationer enligt vårt gröna ramverk. Så totalt har vi 1 miljard där också. Så totalt sett så ser finanserna bra ut. Det glömde jag faktiskt säga, belåningsgraden är ju viktig. Ja. 46% är den bibehållen mot föregående kvartal var det samma siffra. Ja, och det är väl det som präglar Wallenstam, det är stabilitet. Men samtidigt vill jag säga att vi går mot ljusare tider, precis som jag har sagt. Inflationen är över och räntorna går ner och vi startar projekt. Så att det känns som att vi går successivt mot bättre och bättre tider igen. Och med dessa ord vill jag tacka så hemskt mycket för att du har lyssnat på Wallenstams lilla summering av första halvåret 2024. Tack så mycket!